3124, matte 2b, matte 2bc. Sen vi har också 3134 i matte 2a och sen 3120 i matte 2c. Visa att summan av de färgade vinklarna är 180 grader. Jag ska följa, jag har bestämt att jag ska följa beteckningarna som de har använt i er bok. Uh, de har använt, här är det X. Här har vi Det här är Y Z Hoppas jag att det är Z nu. Och sen Y V Den här. v Okej. Okay. Och sen de här... Det här är yttervinkelsatsen. Så har vi... Om vi börjar med Y och U då. U och, uh, y, och uh, y så skulle jag kunna titta här. Jag ska visa till er bara. Den här Den här som jag, jag ska titta nu. Den här triangeln som jag sätter in färgerna nu då. Är där? Så att jag kallar den till A. Den här till A. Så att jag har A är lika med Y plus Y. Den som inte är bredvid. Så om jag tar den här för B. så pratar jag om den här triangeln. så har jag y... nej, b, är lika med v plus z. Vad som inte är med? x och tar vi a, adderar med b, adderar med x där är med 180 grader. Ska vi sätta in vad vi har använt här nu då. Den här har jag använt. Ytter... vinkelsatsen. Och den här är eh, vinkelsumma i en triangel. Har jag använt där. Eh, om man adderar A, A, och B, det är om man adderar A och B är lika med Y plus V plus Y plus Z. Men jag har också A och B här. Så om jag sätter in det nu, så har jag y plus V plus Y plus Z plus X är lika med 180 grader, vilket skulle eh, visa. Och varifrån, och varifrån kommer A och plus V? Nu då? Den här. De här. Om jag adderar dem så, så adderar jag även dessa. Den. Har jag även adderat den? Det går att addera. Så A plus V är lika med O plus Y. U plus Y U plus, plus, plus V plus Z. Jag har gjort bara eh, alfabetisk ordning. Eh, ja.